Men nu hoppar vi in i det här och vi ska få se Hanna Jansson, regerande svensk mästarinna från Hofors. Se där. Hej och välkommen Hanna. Hej, tack. Kul att kunna se och prata med dig också. Nu har vi tittat på det hela kvällen. Nu vill vi höra allt, men först och främst jag tänker på, det ser ut som att ni har en otroligt trevlig stämning här, ni fyra som har gått ihop. Och var det så? Ja, gud ja. Det var fantastiskt roligt. Det var första gången jag träffade Ella också och fick se henne spela. Så att, det var jättekul. Ja, ni har inte tröttnat på varandra helt då, allihopa? Nej, absolut inte. Vad härligt att höra. Och vi pratade lite här i slutet om, jag var ju så nyfiken, om det här med att följa scoren och så. För det var ju väldigt jämnt om både första och tredje platsen. Hur var det för dig? Följde du scoren under tävlingens gång? Men det gör jag faktiskt. Jag lärde mig lite det efter SM. Då följde jag inte scoren överhuvudtaget och sen har jag vägt lite för- och nackdelar med det. Men det beror på vilken sinnesstämning jag är på. Jag försöker följa lite grann i alla fall så jag vet om jag ska öka eller om jag ska ta det lite lugnt. Just det. Ja, och den gången gick det ju vägen, men det blev ändå någon sorts lärdom, har vi ju pratat med dig om förr, att det var på håret och det kunde ju, svårt att säga hur det skulle gått annars där såklart. Men denna gången gick du vinnande ur detta igen. Vad är det som gör att du vinner den här helgen? Oj, jag vet inte. Alltså jag tycker ju inte att jag har spelat speciellt bra. Alltså jag har gjort väldigt mycket missar liksom, som jag känner att jag har ältat lite. Men jag vet inte. Jag tror att det handlar mycket om att jag kanske har höjt min lägsta nivå ganska mycket liksom, och ändå försöker att hålla ihop fast det liksom inte funkar. Det var ju väldigt bra kastat och bitvis bra puttat, men det var ju också där du pratade lite inför också att du tyckte att du kämpade lite med puttningen. Är det något som du jobbar med under säsong, det här med att utveckla puttningen och hålla den varm så att säga? Ja, alltså grejen är att jag bytte ju som sagt till kastaplast i vintras. Och puttade ganska mycket under vintern. Och sen så fort det blev liksom möjlighet att kunna kasta så har jag försökt lära mig mina diskar. Och då har puttningen blivit lite åsidosatt för jag tänkte att men puttningen kan jag, det är inga problem. Så att jag har slarvat en del med den sista tiden och försökt liksom lära mig hur mina diskar flyger. Och det syns ju också. Jag tycker att jag kastar väldigt bra ändå. Liksom. Jag tycker att jag känner att jag har... att jag känner mig trygg med mina kast. Och speciellt inspelen. Som förra året var en last för mig. Jag tyckte det var jättejobbigt att göra inspel. Vi fick ju se många fina forehandinspel bland annat med den här svarta disken. Visst var det en järn eller? Ja, det är en järn. Ja. Så det är mycket forehand med järn och så backhand med min Reko X. Just det. Har de senaste 3 dygnen då, handen på hjärtat, hur mycket har det blivit på puttningsgreenen hemma? Mycket. Helt rätt. Det är så man firar en seger och bäddar för nya. Ja, men alltså jag tror det gäller liksom att se, försöka ta liksom, ta något positivt ur det här liksom. Det är ju jättelång säsong kvar och jättemånga tävlingar kvar så att jag känner att jag bara får använda det här till min fördel till kommande liksom tävlingar. Just det. På tal om kommande tävlingar, kommer vi få se det på de avslutande NT-tävlingarna också? Vi pratar om att registreringen öppnar här alldeles strax. Troligtvis Hässleholm i alla fall. Ja. Ja, det verkar vara en fin bana. Jag har bara sett hål 1 och 18. Men
Ja, den är jättefin. Jag var där och spelade alldeles nyligen faktiskt. Det är en annan historia, men det kan jag rekommendera. Trevlig bana. Det är nästan så att vi skulle vilja ta in Ella Taylor här också för att fråga liksom, om hon ska vara med på de 2 sista. För det kan bli en ganska tuff kamp här nu. Nu har ni varsin seger och hon tog ändå en 3:e plats här i helgen. Så att ja, det är lite press där. Det kan bli spännande avslutning. Ja, verkligen. Och jag är så jätteimponerad av hennes forehand. Speciellt de här stillastående forehand som hon gör. De är ju magiska. Alltså. Ja, vi missade inte. Jag såg inte henne kasta backen en annan gång, va? Eller? Nej, jag tror att hon kastar forehand hela tävlingen. Kanske inte. Men forehand dominant, absolut. Och fina puttar dessutom. Ja, det blir ju... Känslan är väl lite grann att det har blivit bortskämt med vinster uppe i Hofors här nu då. Men om vi bortser från det, vad ser du mest fram emot av resten av säsongen här? Oj, det är jättemycket jag ser fram emot den här säsongen. Men självklart, alltså det känns konstigt att säga att jag ser fram emot EM, för det är nästan de sista tävlingarna. För att det är så många andra tävlingar också som jag ser fram emot. Det är ju... Ja, nej, alltså jag tar nog en tävling i taget för att alla är speciella på sitt vis och ser fram emot dem på olika sätt. Jag kan ändå förstå där att det blir någon sorts höjdpunkt också för att dra på sig den svenska tröjan i mitten av augusti snackar vi väl då också. Ja, det är ju milstolpe, så att ja, jag ser fram emot det. Ja, jättemycket. Häftigt. Vad tar du med dig från den här tävlingen då in i resten av säsongen? Ja, men det är väl att jag lyckas hålla ihop det och jag tar med mig mina inspel. Tar jag med mig. Fint. Då tror jag att vi ska tacka så hemskt mycket, Hanna, för underhållningen och säga stort grattis till en fin seger i nationella touren. Tack så mycket. Tack så jättemycket och jättebra sändning. Det var jättekul att följa den i soffan. Det var roligt att höra. Jag hoppas att vi ses och hörs snart igen här. Absolut. Ja, summera en lyckad kväll tycker jag. En luckad kväll. Ja, precis. Det var ett trevligt samtal efter en härlig tävling. Så det var väl alldeles utmärkt avrundning. Och jag tror att vi ska göra den officiella avrundningen här också nu. Ja, vi gör det. Och tacka från vårat håll, Discgolfpodden med Simon och Rickard tillsammans med Flip Up Collective. Tackar så hemskt mycket för det som har följt oss här under den här härliga discgolfkvällen, och så hoppas vi att vi ses igen under NT3. Ja, vi får vänta hela vägen till september, men den som väntar på något gott, som man brukar säga. Ja, den väntar ju aldrig för länge. Ja, förutom i detta fallet då. Ja, precis. Återigen, tack så hemskt mycket. Ha det bra där ute, så ses vi snart igen. Ha det bra.